och välkomna till den här videon. Idag ska vi göra Let's Go sjunga Himlen i min famn. Nu välkomnar vi upp Vera Let's Go på scen. Varsågod Vera, när du är redo. Ja. Hej hej. Vera Let's Go. Och jag börjar sjunga. Vem har tänt den stjärnan som speglas i ditt öga? Vem tog mörk bort i din helas blick, din första natt? Vem har flätat kronan av strå omkring din panna? Vem har fört det trevligt till min kära, kära skatt? Är du en av tusen små? Är du han de väntat på? Du, mitt lilla barn, en enkel givet namn. Är du jordens dolda skatt? Jag får skydda denna natt. Är det själva himlen som jag grundat i min famn? Vem har väckt den rädslan som lättat ditt hjärtgråta? Varför tar din hand så hårt ett grepp om mammas hår? Runt oss dansar skuggor, nu är änglar borta. Han som sa så mycket, vackert här och vackert där. Är du en av tusen små? Är du han de väntar på? Du, mitt lilla barn, en ängel i mitt famn. Är du jordens dolda skatt? Jag fått skydda denna natt. Är du själva himlen som jag grundat i min famn?